Vi tittar på A. Så har vi 13 minus 6 är lika med 7. Är 6. Minus 7 är 6. Så 13 upphöjt till 2 minus 7 upphöjt till 2 är lika med 169 minus 49 är lika med 120. Det är delbart med 12. Okej. Så om vårt första, tänk på att vårt första är 7, kallar den för x just nu, och den 13, det är x plus 6. Därför där skillnaden är hela tiden 6. Så 7 plus 6 är 13. Okej, så om vi har den då, x minus 6, x plus 6 minus x är lika med 6, det är sant. Sen deras kvadrat, x plus 6 i kvadrat minus x upphöjt till 2. Om vi förenklar x upphöjt till 2 plus 12x plus 36 minus x upphöjt till 2. Och sen vi har den här är 0, så har vi 12x plus 36. Sen om vi tar bort 12x ifrån så har vi x plus 3. Och den här, allting den här, det spelar ingen roll vilken x är det. Så har ni 12 utanför. Så allting kan vara delbart med 12. Ni kan prova.